många. I alla fall så har det varit otroligt roligt, måste jag säga. Och jag träffade Johnny Cash 1997 på, första gången på High Chaparral. Ja, passande ställe. Och vi spelade på samma scen. Det var ju stort, måste jag säga. Och jag svet ut mot taxin och tänkte att här står jag nog bra när han ska åka till sitt hotell. Så går vänta där som en liten flicka. När han kom så sa jag, så gick jag fram min hand och han tog den. Hello, would you like cash? Jag kommer till dig. Och det där vet inte jag om det satte sig, men jag tänkte inte då att jag skulle göra en skiva med bara. Men jag gjorde det och det har varit fantastiskt roligt. Ni ska få höra en liten sång som han har gjort känd. Däremot så är det hans fru faktiskt som har skrivit den, som är Merle Kilgore. Och hans fru är June Carter, eller var June Carter. Like a worst dream.